Vi har kjent og hjertelig velkommen til Steipadest her og i Babylon i Klaksvøy. Og vi bøtter gjester SOI og okkarekte Mjøller. Jeg skal gjøre vært ved at disteren blir strømter av heimasøyene til Flåbart samband Førja. Så her er det noen som ikke kan komme, så er det velkommen å finne link her inne i heimasøyene og finne vi disteren herfra. Så mine damer og herrer, hjertelig velkommen og gammel distant.
Så är utskjutning till SUs utskjutning inför nummer 4 och inför nummer 5. So, Jess, will you think?
innfär nummer 4. Och kommer inte nummer 5 och ut för nummer 4. Så första timeout och i första setet och till SOS med tidigare timeout. Ståvan 18-14 till Mjölner i första setet. Now
Så ender jeg første sett. 25-20 til Mjølner. Så skal jeg bare si at Mjølner-kaféen åpent. De kan få kaffe og te og kaker og til oppja av kanskje varmtår for Mjølner-rødet. Så det er godt å få seg til varmtår på denne mannen, og til hennes 20 kroner per stykk. Mambo number 5.
Stående i løpet i sektor 6 til SU. Stående nu Lunche 13 til SU.
ståan 14-13 til SOI. Så det står 14-14. Så timeout. Og til SOI timeout står han nu 15-14 til Mjølner og i Ørnesettet. Står han nu 16-15 til Mjølner.
Støders efter en og 21 matcher til Mjølner. Så timeout, og det SOS med tidlig timeout. Støderne nu 22 matcher til Mjølner. Alla kommer ha att Björsen startar gå öppen och Mjölner Björsen och här kommer det köpa kaffe och te och burger. Så jag tycker att det är så det är uppe för Mjölner Björner. Så står 24 flyttar till Mjölner. Så gör Mjölner utskiftning. Utför nummer 11. Och inköper nummer 6. Och vi har utskiftning. Utför nummer 12. Och inköper nummer 8. Så i alla sätt är det så blev 25-20 till Mjölner. It's raining men, hallelujah.
Større i Tirsat nu 3-3. Så det står 6-4 til SOI. Står det nu 8-5 til SOI.
Står det nu 26 till SOE. Så är det nu till Jönnes med timeout står han nu 11-6 till SOE. There was a time I met a girl of a different kind. En av alla GP på kaffe och te och kakor och björnsnötja Mjölner. Och till vad då Mjölner hörde över splivat och tog. Ja, på konsten. Står han nu 12-6 till SOE. Så efter timeout och till SOE som är om timeout står han nu 12-12 till SOE och i 3-6.
Stående i 3 set igen nu 13-14 till Mjölner. Det skulle bli rattat av 15-13 till Mjölner. Så är det timeout och till SUs med tidens timeout. Stående är nu 16-14 till Mjölner i 3 setet. Stående är nu 18-15 till Mjölner i 3 setet. Stående är nu 20-15 till Mjölner. Så Mjölner utskiftning, utför nummer 12 och in kommer nummer 8. Och tar gärna utskiftning av 3.
Innkjell nummer 6 og utferd nummer 11. Stående nummer 23 Sejan til Mjölder. Sista sättet och kampen 25 Sejan till Mjölder. Ur coronatiden så tackar vi inte ofta på den men det var allt på. Mjölder nu har vi att tacka SOU för en spännande dist och tack till dig som går vi högt till det och till dig som har sitt i Klante och Hotet Strömmingsberg. Och så tackar vi! Tack för er alltså! Och vad är gott, Vincent?